Dag nummer 7. Vi håller på med en scen nu som är... den är helt viktig. Den är... Vi hoppas liksom att den ska bli lite rolig. Och det handlar om att Frida har ätit en... säger att hon ätit en kebab, men hon är vegetarian. Hon säger vebab, men vebab finns inte. Och så. Ja. Så vi ska försöka få den rätt nu. Jag ska trötta. Jag nu. Vi har haft min absoluta idol... fotograf här som heter Rolf Connon som är bäst i världen typ. Så det var ascoolt att han var här och har tagit stillbilder till affischen och så. Så jag är lite mör efter det, men det var jätteroligt. Union, yeah. Oh, okay. Alex Rangnack.